Alltså det är så mycket folk. Det är så mycket folk överallt. Jag håller på att dö av värme i bilen. Härligt. Bra början på videon. Jag sitter ute vid Kalmarsundspark för att de har denna veckan en sån här typ sandskulptursfestival, tror jag det heter. Så att det kommer liksom folk ifrån hela, jag vet inte om det är hela världen eller hela Europa, och bygger sjuka saker med bara sand. Alltså jag, det här är så fascinerande. Jag älskar att kolla på sånt här. Så det har blivit som en liten tradition typ att alltid gå och kolla på den. Vilket är, jag tycker som sagt att det här är skithäftigt. Så ni ska få hänga med, och sen lite senare idag när Daniel har slutat så ska vi iväg på en typ stor stadsfest, tivoli, ner och hänga med familjen. Nej men alltså det kommer bli så härligt. Men vi tar och drar ut och börjar med sandskulpturerna. Sandskulpturer. Alltså det är helt sjukt. Det är fascinerande som sagt. Nu är jag hemma igen. Daniel kommer vilken sekund som helst innanför dörren här. Vi ska ta och fixa lite mat. Och sen ska vi som sagt iväg mot Ronneby på Torsiga Bonnadagen, som vi kallar det. Jag vet inte om det heter så fortfarande. Men typ Torsiga i alla fall. Det heter Torsiga Bonnadagen. Alltså jag var liten, så att för mig heter det fortfarande det. Det är så här standard typ som vi har gjort. Ja, så länge jag kan minnas. Ända sedan jag var så här liten liksom. Så att det ska bli skitkul. De har inte haft det här på flera år nu på grund av pandemin och allt sånt där. Så att detta året så ska de köra på stort. Och jag är så taggad, alltså jag är så taggad. Så vi kör på lite, alltså väldigt väldigt simpelt håller vi det här. För att vi ska komma iväg i tid och inte stå och liksom lägga flera timmar på matlagning. Så vi kör lite Felix vegopytt. Rekommenderas verkligen, alltså den här är så himla god. Jag tycker inte om de här köttbitarna i vanlig pyttipanna. Så att den här. Och sen pytt och ägg till Daniel. A few moments later. Alltså herregud, jag vet inte hur mycket grejer vi har packat med oss. Vi har liksom väska här, vi har Maisys väska, vi har Daniels resväska, vi har lite dricka och typ lite Maisys paket, för Maisy fyller år imorgon. Och sen har jag redan lämnat en vända ute i bilen och Daniel är ute med en vända nu. Och så ska vi även ta fram en luftmadrass, för att jag har min gamla säng hemma hos mamma som vi ska sova hos. Men den är liksom en 90-säng. Det är lite trångt att sova bra där i den. Så en av oss får ta den sängen och en av oss får helt enkelt offra sig och sova på luftmadrass. Jag tror att vi är framme, men det är vi inte. Gissa vem som är inne och kissar. Jag vet inte, jag behöver inte säga någonting, jag tror att ni vet. Men vi är i Listerby nu, så att vi har väl typ inte ens en halvtimme tills vi är framme. Och klockan är typ, alltså min klocka, jag vet inte ens varför jag kollar på den, för den funkar inte. Jag tror klockan är runt 5-tiden och Torsiga, eller Torsiga Bonnadagen, vi körde precis förbi en skylt så där det stod Torsiga Bonnadagen, så det heter Torsiga Bonnadagen. Så vi är mindre än en halvtimme ifrån. Vi ska upp och lämna våra saker hos mamma. Typ packa upp oss. Blåsa upp luftmadrassen. Så att det bara är liksom att komma hem och gå och lägga sig sen. Och sen så självklart ska vi ta och dra ner till Torsiga. Alltså ni anar inte hur taggad jag är på det här. Jag har varit så taggad på det här i flera år nu. Torsiga har inte varit på flera år. Alltså herregud. Jag är så taggad på marknad. Är du jätterasslös nu när du åkt bil? Är du jätterasslös nu när du åkt bil? Ja, herregud vad långt det var hit. Ja, herregud vad långt det var. Ja. Nu är vi äntligen framme i Ronneby. Och alltså vi har så mycket packning med oss. Jag är liksom ute på rond 2 och hämtar saker nu. Herregud, man kan tro att vi ska flytta redan. Nu är vi framme hemma hos mamma där vi ska sova som sagt. Och tanken är att vi ska stanna här tills måndag nu. Så
Så att det blir massa tosiga. Och sen så kommer även hennes syster, våra kusiner. Och så ska vi säkert träffa mina syskon också. Så hela släkten typ. Och så ska vi gå på tosiga och bara ha det allmänt nice. Så nu är tanken bara att vi ska invänta mammas syster och hela den släkten. Vänta tills att de ska komma och sen så blir det att vi allihopa drar ner till tosiga tillsammans. Men först, Maisie, så måste vi få den här lilla skiten att göra sina behov. Så att du inte gör dem inne hos mamma. Vill du bajsa? Years later. Vi är tillbaka hemma från Tosia nu och alltså jag är så trött och klockan är typ, alltså jag vet inte, typ 11 eller något sånt kanske. Så att jag har stått med det här ute på balkongen och väntar svar ifrån mamma för att vi behöver en sån här som man kan blåsa upp vår luftmadrass med. Annars blir det lite svårt att sova, sen så behöver vi kudde och lite täcke och sånt där också. Så att de är fortfarande nere på Tosia. Så att jag väntar svar ifrån dem på att vi typ ska kunna gå och lägga oss. Fyller du år idag, gumman? Ska du öppna paket? Titta, kom. Ska du öppna paket? Oj, vad gott. Vad det gott, gumman. Titta, Missy. Ska vi kolla på poolen? Har du fått en alldeles egen pool? Kan du bada på balkongen, säger du? Ja. Det är så jäkla varmt idag så jag håller på att avlida, hörni. Alltså jag är så varm, jag har precis varit iväg och handlat. Och det är typ verkligen så här riktig åskvärme ute så man bara vill typ att det ska åska så man kan få lite mer syre i luften. Det är så varmt och klibbigt och härligt. Jag har precis varit iväg och handlat lite på Maxi i alla fall. Och vi är ju hemkomna nu från Tosia och allt sånt där. Och Tosia var rena fiaskot detta året så att vi var där lite i fredags. Jag slängde in lite klipp på det och sen så var vi där även lite i lördags. Alltså typ max en halvtimme eller någonting. Och sen så drog vi hem. Och sen så fixade Daniel med sin bil typ resten av dagen så att det var inte jättemycket att se. Så att nu är det fixat i alla fall. Dock så har de börjat låta på ett annat vis nu. Så det är härligt. Vi får se helt enkelt. Men det här är också ett litet sånt där. Jag försöker intala Daniel att det här är ett sign. Att nu är det dags att köpa vår van. Eller vår skåpbil så vi ska bygga om till van. Och skrota den här bilen. Okej Jenny, så här långt har vi kommit än så länge. Jag tror att vi har till en sats med liksom flädersaft. Så att det är bra. Vi har en hel del kvar här i, men vi har också en äcklig liten kompis där som är röd och vit. Alltså för fan äckligt, och jag vet inte vad jag ska göra för att få bort den, för att jag kan inte, jag vet inte, jag totalvägrar att röra med fingrarna här i, för nu finns det förmodligen fler spindlar. Och jag kan inte dammsuga eftersom att det är blött. Och Daniel är inte hemma. Åh, jag hatar det här. Vad är han? Nej, den är borta, alltså, jag tror inte ni förstår. Den är vit och den är röd, randig. Vad fan är det här för något? Det här är det äckligaste som finns. Alltså det här är äckligt. Åh, jag kommer typ börja gråta. Fy fan vad äckligt. Jag vet inte.
kvar innan jag kan känna mig nöjd för idag. Jag ska alldeles strax gå in och duscha också. Alltså herregud vad skönt. Men jag tänker så här, medan jag ändå är typ supervarm så kan jag fixa här inne. Jag står vid ingången till vårt lilla extra rum och bara, vad fan har hänt här inne? Jag har tagit ner alla lådorna ifrån hela förrådet. Så de har vi tryckt in där. Jag har min cross trainer där bakom. Inte jättelätt att använda den. Men det är liksom, jag skiter lite i om det liksom är kaos. Men jag kan inte använda mitt skrivbord. Så jag tänker att jag ska, alltså jag kommer ångra mig så fort jag har dragit igång med det här. Men jag tänker i alla fall att jag ska göra, ta och trycka in alla flyttlådorna så långt in som möjligt. För att de behöver vi inte förrän vi ska flytta. Och sen så liksom ställa typ skrivbordet framför. På något vis, jag vet inte. Men så att jag i alla fall kan använda skrivbordet, liksom sitta och redigera och allt sånt. Tills vi ska flytta, för att det är ju ändå typ 20 dagar eller något sånt kvar. Så att det hade varit väldigt trevligt. Så att, ja herregud. Innan så är jag varm nu. Alltså snälla, ni vet, jag har ju haft en avokadoplanta som jag planterat för ett tag sedan. Och den är ändå i en ganska stor, eller hyfsat stor vas, den här. Gissa vem som välte ut den över alla möblerna, eller under alla möblerna när jag skulle flytta på vitrinskåpet. Så jag har stått och torkat vatten. Alltså det får plats otroligt mycket vatten i en sån där ändå ganska liten vas. Så gissa vem som har torkat upp gammalt äckelvatten på golvet i typ en halvtimme nu. Men så här blev det i alla fall i lilla rummet, så att det är inte jättesnyggt, men det är liksom, man kan gå in och man kan använda det. Så att här kan man liksom komma fram, använda, sitta och redigera och lite sådär. Crosstrainen använder jag ju typ aldrig i alla fall, så att den kan stå intryckt där i hörn. Och sen kommer vi åt våra saker där och vi kommer åt våra saker där. Hörrni, vi har tagit vårt pick-o-pack och tänker att vi ska ta och käka lite frukost utomhus idag. Så vi sitter på exakt samma ställe som vi satt på i förra vloggen, om jag inte minns helt fel. När vi satt i alla fall ute och käkade pannkaksfrukost, alltså hur lyxigt. Så vi sitter här med liksom havet i bakgrunden. Ja, 26 till och med tror jag. 26 grader till och med, nu filmar jag inte ens det. Schysst. Men 26 grader i alla fall, det är ju ingenting man tackar nej till direkt. Och imorgon ska det bli... Skönt. Ja, jätteskönt. Och imorgon ska det bli typ 28 grader, så att då ska det bli ännu varmare. Så att det finns ju risk för att det blir lite bad. Men vi har i alla fall, nu bara plockar jag upp, vi har i alla fall smoothie med banan, ananas och mango, om jag inte minns helt fel. Och så såg ni ju innan när jag gjorde våra sån här frallor, så testar vi vegansk skinka. Se om du går hem eller inte, jag har faktiskt inte testat det innan, så det ska bli väldigt spännande. Så har Maisie lite mat och vatten med sig. Ja, solkräm har vi med oss också. Och sen självklart vår härliga fläderdricka. Och det är ju inte den fläden som jag gjorde igår, utan det är ju fläden som jag gjorde tidigare. För att den fläden igår ska ju ligga också här, typ gotta till sig i 2-3 dygn nu. Alltså det här är så lyxigt, kunna ta med sig smoothie, typ frukost och allting. Allting blir så himla mycket godare när man sitter och käkar ute av någon anledning. Jag vet inte.
Alltså nu har bilarmet gått 2 gånger här för att jag sitter i bilen. Daniel är inne och lämnar Macy för att vi ska dra iväg till Usta. För att jag ska köpa som en liten typ kartong eller vad man kan kalla det. Som jag, alltså vi ska göra en sån video som typ alla andra gör på YouTube nu för tiden. Ni vet när man testar liksom typ Coca-Cola. Man testar olika sorter av Coca-Cola, Pepsi. Ja men lite olika så. Sen ska man helt enkelt chansa på vilken som är vilken. Ska vi göra det som en liten duell och se vem som är duktigast på att känna smaken helt enkelt. Och vi har ingen liten kartong hemma. Så att det ska jag fixa på Usta. Och sen så behöver Daniel in på Clas Ohlson tror jag också. Eller någonstans i alla fall där han kan köpa lite grövre papper. För att han ska ta och skriva ut lite visitkort och sådär. Till sitt företag. Så det ska vi göra nu. Och ja, så att jag sitter här i bilen. Jag har spelat in det här 2 gånger. Jag har satt igång larmet på bilen 2 gånger. Så att ja. Vi åkte ner till stan för att kolla om de hade som sagt trampbåt här nere. Vilket de inte hade, de hyr bara ut typ kajaker. Vi är inte jättesugna på det. Så att nu ska vi gå och kolla om de säljer glass eller något annat kul. Vi unnade oss varsin glass, nu är den typ halvt uppäten här. Men varsin glass inne på Ben & Jerry, alltså så himla gott. Så jag tog sån här helt vanlig cookie då och du tog någon med hasselnöt i. Ingen aning vad jag tog, men det var choklad i alla fall. Choklad i alla fall. Och sen så står vi här nu. Värsta utsikten över fängelset. Nej men alltså vattnet och Kalmar City. A few moments later. Vi är hemma igen och väskan är packad igen. Vi tänker att vi ska ta och, alltså det är så himla fint och härligt väder idag. Så att självklart så ska Macy få ut och bada lite och vi vill ut och sola och lite sådär. Så vi ska åka iväg en runda till Raffshagen, så här hundbad slash camping. Och då håller vi på att fixa lite gott som vi kan ta med oss. Så vi tänker att vi ska göra en bara väldigt simpel sallad. Så vi steker på lite tärnad tofu, hackar lite paprika, gurka, morot och typ sallad. Och varsågod. Varsågod. Vi badar mysigt. Det är mysigt. Svalkande. Av någon anledning så blåser det alltid som bara den här på Raffshagen. Och det var precis några andra, alltså en hel flock tänkte jag säga. En hel drös med människor. Men som precis gick när vi kom. Så jävla bra. Så nu har vi hela den här lilla udden på Raffshagen som är till hundar för oss själva. Så vi ska bara sitta här, käka lite sallad. Macy ska bada lite. Det är inte superfint i vattnet som man själv vill bada. Men det är ändå lite så här. Så att hon kan bada helt enkelt. Så det ska vi göra nu. Så jag tänker att vi ska ta och avsluta dagens video här. För att den har pågått i några dagar och sådär. Och vi ska bara sitta och chilla. Nu hör de där i bakgrunden. Så vi ska bara sitta här och chilla och typ njuta av vädret. Av att vi är lediga och sådär. Så ni får inte glömma att trycka på tummen upp om du har gillat dagens video. Glöm inte heller att trycka i prenumerera-knappen för att inte missa kommande videos. Så syns vi snart igen i en ny video. Ha det bäst. Hejdå!